Hur länge ska man vila mellan set för att bygga muskler? Lång vila mellan set är bra för din återhämtning så du kan lyfta tyngre vikter. Kort vila mellan set och övningar ökar den metabola stressen, vilket är bra om du vill öka energiförbrukningen och därmed gå ner i vikt eller bränna fett. För att bygga muskler så är en ganska hög metabol stress bra, men jag skulle även slänga in ett par övningar, framförallt i början av passet, med lite längre vila mellan och satsa på styrka. Och sen i takt med att passet avancerar så blir det lite kortare vila, kanske lite fler repetitioner och mer fokus på klassisk pumpträning.